Denna DVD med rörliga bilder från ett svunnet Horndal är ett komplement till boken Horndal som vi minns det. Vi önskar er mycket nöje. Ja, det stod inte så mycket i tidningen idag. Vad har klockan blivit? Ja, redan 7. Då är det dags för nyheter på radion. Sådär. Och så ska vi ställa in rätt frekvens. Och lite volym. Nej, nej. Men vad är det här? Den är helt tyst. Vad är det för fel? Åh, hallå? Nej. Den är ju fortfarande helt död. Ja, den moderna tekniken. Men det är ju någonting som är löst här inne. Nu har den här gjort sitt. Ja, god dag. Har ni möjligen en ny radioapparat till försäljning? En Philips? Ja, jag tar den. Ja, tackar jag. Några timmar senare. Så där. Nu ska det bli spännande. Det är bara att ratta in. Stoppa mot alla. Med ja, till slutade radio. Nu kan vi unna oss en liten cigarr. Klockan är på slaget 11. Ja, det här var ju långt innan hälsovårdsmyndigheter och medicinsk kunskap hade insett farligheten med rökning. Det var trevligt med en ny radio. Ja, jag tror jag sa det tidigare. Det är en Philips från Sällströms foto- och pappershandel. Och kunden, han heter Axel Lindmark. Om ni nu har blivit lite törstiga efter allt rännande efter den senaste radiotekniken som går att uppbringa i Horndal, så ta det bara lugnt och slappna av. Horndals bryggeri har lösningen på era problem. Torborg Björklund fyller på flaskorna med dagens brygd. Svag dricka. Men innan man fyller på flaskorna så ska de diskas. Såväl in som utvändigt i den här behändiga roterande flaskdiskmaskinen. Sådär ja, skål. Och tiden den går. Och det gör klockorna också. Eller, ja kanske inte riktigt alla. Nej, här har vi en som behöver ses över. Vi befinner oss hos urmakare Gustav Bergqvist. Det är han som ser till att Horndalsborna har något sån här koll på klockan. Ett ytterst noggrant och pillemariskt hantverk. Sonen Karl-Erik går i faderns fotspår. Och här håller han på att skära till ett nytt glaslock till själva rovan. Sista liten justering bara. Och sen är det klart. Nu befinner vi oss vid trekanten. Korsningen Stora vägen, Folkets husvägen. Och här ligger Kooperativa förbundet. Kopra, konsumtion, konsum, ja, kärt barn har många namn. Helge Olsson bakom disken tar hand om dagens kunder. Allting går att sälja
Medlemsantalet har ökat med 56% de senaste 9 åren. Och här finns det korvar på längden och tvären i allehanda former och smaker. Kunder i butiken är bland annat Anna Norgren och Helga Kindlund. Och förutom Helge Olsson finns butiksbiträdena Kerstin Apel och Mildred Söderberg. Och karar gör det sig icke besvär. Nu är vi utanför Horndals järnvägsstation uppe vid Prästbacken. Ivan Karlsson, Horndals taxi, ser till att gengasaggregatet fungerar. Och här ropar svarvar Anna Nilsson, som möjligen har kommit med tåg från Krylbo. Och nu vill hon ha skjuts. Och så bär det av. Här åker vi längs Lumsens strand. Och innan man vet ordet av så är man hemma. När man vill handla sport- och fritidsartiklar i Horndal vänder man sig med fördel till Sigitilas cykel och sport. Och vintertid så får man hjälp med skidvallningen. Här kommer en av Horndals unga skidlöften, Monica Karlsson. Notera att hon ikläder sig träningsdress med den lokala idrottsföreningens stolta emblem på bröstet. Ja. Då var det dags för lite vallning. Först värmer herr Tilas upp skidan och får under tiden en trevlig pratstund med fröken Karlsson. Och sedan penslar unge herr Roberg på käran. Och så värmer vi in den. Tack för hjälpen. Och så ett kort meddelande från våra sponsorer. Nu har vi tagit steget från Villahed ner till det Horndal som utgjorde kärnan kring bruket, Horndalsbyn. Här finns Petters, eller Karl Johanssons speceriaffär som butiken ju egentligen hette. Erik Pettersson förestår butiken. Startat en ny konserveringsfabrik där vi talar för varan till musik. Allting går att sälja med mördande reklam. Kom och köp konserverad gröt. Allting går att svälja med mördande reklam även lagom. Inte så värst långt därifrån. Närmare bestämt vid Udden har Anton Eklund sin butik. Här betjänar han Signe Åkerberg. Annonsera vårt hälsopreparat. Allting går att sälja med mördande reklam. Kom och köp konserverad gröt. Så där, då var allt noterat. Och pennan bakom örat. Nej, bröstfickan blir bättre. I butiken arbetar även Kerstin Eklund och Anna-Lisa Östberg. Det som är sålde som flytande mat kom i handen som kaffesurrogat. Så där ja. 5,50 tack. Södra Dalarnas omnibusbolag lämnar Horndals station och anträder resan söderut. Här passeras Caltex-pumpen. Och bakom denna ligger ännu en butik. Det är Werner Jonssons speceriaffär. Allting går
att sälja med mördandet reklam. Kom och köp konserverat bröd. Allting går att svälja med mördandet reklam. Även lagom söt konserverad gröd. I butiken har Werner hjälp av sin fru Anna och Inge-Lis Schultzberg. Lasse fick villkorlig dom häromdagen och fabriken blev brandstation åt stan. Men Vedholm, Karl Herman och jag... Ransoneringskupongerna var flitigt använda under krigstiden. Så är vi tillbaka på Villa Hed. Vid trekanten ligger C.A. Heros butik. Gösta Hero telefonerar. För dagen arbetar Anna-Lisa Östberg i butiken och här hjälper hon Ivan Lalander från bageriet att prova ut ett par nya, fina Vänersborgs skor. Allting går att sälja med mördandet reklam. Kom och köp konserverat bröd. Allting går att svälja med mördandet reklam. Även lagom söt konserverat bröd. Lasse blev chef och jag själv blev agent. Men Karl Herman tog titeln dit på nämnt. Reklamchefen Vedholm med 1000 plakat annonserar vårt hälsopreparat. Ja, de provar vi. I butiken arbetar också expedit Inga-Britt Eriksson. Hon hjälper nu ännu en kund. Och det här köpet, det avslutas med en härlig bit ost. Vi har bildat en firma UPA och startat en ny konserveringsfabrik där vi talar för varan till musik. Allting går att sälja med mördande reklam. Kom och köp konserverat bröd. Dagens ICA Supermarket ligger på historisk speceriaffärsmark. Tidigare hette företaget ICA Oskarsson, men dessförinnan huserade här Carl Jimström i ett helt annat hus på samma plats. Till sin hjälp i butiken har han även fru Jimström och sönerna Olle och Harry. Allting går att svälja med mördande reklam. Lagom söt konserverad gröd. Burkar och burkar på löpande band svämmar över vårt avlånga land. Det som är sålde som flytande mat kom i handeln som kaffesurrogat. Allting går att sälja med mördande reklam. Kom och köp konserverad gröd. Allting går att svälja med mördande reklam. Även lagom söt konserverad gröd. Allting gick fint men en dag var det hem. Ja, då ska vi bara fylla hela den här påsen med ägg. Och nu lite magi. Pass på. Var är äggen? Vägg i vägg med Jimströms ligger Horndals färghandel. Ett rikt sortiment av medikamenter blandas med diverse hår- och skönhetsprodukter. Lack och färg samt
tapeter i äkta plastik. I en mängd olika färger och mönster. Färghandlare Olle Forsgren slår in paketet med tapetrullar. $23.45. En förmögenhet på den tiden. Tack för idag. Stängt för idag. Och så ett besök vid bygget av Horndals pensionärshem, beläget mellan nuvarande Tallåsvägen och just Lundins väg. För det är byggmästare Lundin som har fått ge namn åt vägen. Han är också ansvarig byggherre för projektet. Och när man bygger hus så ska man inte bara spika brädor, man måste dra rör också. Ansvarig för detta är rörmokare Erik Hult. Och det är sonen i familjen som får stå för själva svetsningen. Ja, men här finns det ju gott om kuponger kvar att handla för. Då tycker jag att vi beger oss till Lalanders bageri. Här gör man degen som ska bli bröd. Och för att få rätt mängd och lika stora bullar så skärs degen i den här finurliga maskinen. Och så lite mjöl så att det inte bränns fast på plåten. Och här har vi ugnen. Och givetvis är den vedeldad. Så där ja, gräddat och klart. Mera deg, för nu ska det göras tårta. Och det är Ivan Lalander som är mästare på just tårtor. Syster Mary packar bröd. Och här har vi en leverans som just håller på att bli klar. Och här kommer leveransen av bröd till Heros speceriaffär. Framme. Och Arthur Hero går ut och tar emot dagens brödleverans. Och då passar vi på att cykla vidare. Och nu har vi cyklat ända ner till Tyskbo. Heros i Tyskbo. Föreståndare Samuelsson öppnar butiken för dagen. Här var det prima krattor, en på var dörr.
Ja, ingen trängsel ännu, men visst är det öppningsdags. Ja, cykel är fortskaffningsmedlet för dagen. Och nu har vi cyklat ner till Herås i Hornålsbyn. Vår springchas lastar av firmacykeln. Men allt är inte mataffärer. Ibland kan man ju behöva fixa till frisyren också. Och det gör man med fördel hos Erik Wickholms herr- och damfrisering. När man ser den här apparaturen så skulle man ju kunna tro att man har hamnat hos tandläkaren. Och ja, vänta bara. Det blir värre. Men först så ska vi ju sätta fast alla spolar i håret. Men vad är nu detta? En lindrig form av elektrisk stol, eller är det någon form av hjärnkirurgi, eller kanske rent av en tankeläsningsapparatur? Nej då, det är den tidens utrustning för hårpermanent. Och här ser vi resultatet. Får jag presentera fröken Dolly Hammarström? Lite rött på läpparna, och säg sen den Horndalspojk som inte vänder lite extra på huvudet efter unga fröken Hammarström. Senare gift sik. Nåja, tillbaka till arbetet. Ett vattenburet värmeelement behöver fräschas upp. Och ingen gör det bättre i Horndal än målar Viktor Eriksson. Måtte han nu bara mäta rätt, Erik Pierro. Ja, det är han som tapetserar här, eller håller på att tapetsera för fulla muggar. Och fort går det. Och så ska vi blanda lite tapetklister. Sen är det bara att limma på. Notera det gamla tidningspappret på väggen. Det finns ju också väggar där tapeter inte är särskilt lämpliga. Men på de ställena kan man ju alltid sätta kakel. Här är kakel Anders Andersson i färd med att kakla om ett kök. Och den här biten ska kapas så att den passar perfekt. En rits på ovansidan. Och med rätt teknik så blir biten perfekt i storlek. Kanten slipas omsorgsfullt så att den inte blir för vass. Så en kort paus i arbetet och dags för en pipa tobak.
Nu är vi nere vid Tysk Bokvarn och Elfströms smidesverkstad. Ja, jag undrar just vad detta ska bli. Aha, ett hål i mitten. Det gick hur lätt som helst, som om det vore ett kex. In i värmen igen. Och nu blir ämnet både bredare och tunnare. Rätt böj ska det minsann också vara. Nu börjar man ju ana vad det skulle kunna vara. Här klipps kanterna till på det som verkar bli en roterande slotterkniv. Erik och Jan Larsson slipar till äggen. Och Salomon Elfström inspekterar slutresultatet. Och så får vi då en liten inblick i svetsningens ädla konst på Elfströms mekaniska. Livet i Horndal är inte bara arbete. På gamla idrottsplatsen bakom Lumsen bjuds det denna dag på rundbanetävling för lättviktsmotorcyklar 98 kubik. Det verkar som om den tidens Horndals IF även hade en motorsektion. Intresset är stort bland de tävlande. Och många fartvidunder parkeras denna dag på gamla IP. Om deltagarintresset är stort så är publikintresset enormt. Läktaren fylld till bredden och skogsbacken likaså. Vi prickar av deltagarlistan och kollar klockan. Klara. Färdiga. Go! Nu är det full fart. Reglerna är enkla. Det gäller att hålla cykeln på banan och sig själv på cykeln. Hoppsan. Ja, som sagt var. Törstig blir man också. Limonad finns att köpa. Och tävlingen, den fortskrider. Som tur är stoppar sandsäckarna ibland den färd som annars skulle slutat i Lumsens blå bölja. Men de flesta, de klarar sig runt till slut. Eller, ja då, till och med där. Och efter den spännande tävlingen förrättas prisutdelning till de välförtjänta fartkungarna. Och prisutdelare är polisman Andersson. Horndals skytteförening har genom åren skördat stora framgångar. Och här följer några tidiga bilder från 1940. Thank you.
från ett vinterkallt Ingeborgbo. I kylan ser vi bland andra Axel Lindmark och Anton Pierro. Frågan är vad som är viktigast, att skjuta prick eller att hålla värmen. Men, tänk så gemytligt det kan vara. Allt är så mycket lättare på sommaren i det fagra grönsinka. Anton Pierro håller kontakt med omvärlden. Och övriga skyttar är bland andra Herbert Olsson, Holger Olsson och Kalle P. Och så avslutningsvis, stor dramatik på hemmaplan. Den 26 juli 1940 brann det i laboratoriet nere på Horndals bruk. Tack vare en snabb insats från den lokala brandmyndigheten så lyckades man rädda byggnaden från att brinna ner. Och skadorna blev omfattande men dock begränsade. På bilderna syns bland andra Lars Lindblom, Sven Eliasson, Gunnar Hjälte, Alfred Söderberg, Tore Kalin, Gunnar Johansson och givetvis många, många andra Horndalsbor.